Jag har läst naturgeografi och biologi vid Umeå universitet. Så mitt fokus är markföroreningar, marktransport, även geografiska informationssystem. Jag arbetar med att titta på miljörisker av insatser, av militära insatser men även civila insatser. Vilken typ av miljöpåverkan kan man få när man väljer att sätta upp en kamp i ett missionsområde som man säger, eller en insats hemma i Sverige. Det är viktigt att den personal vi skickar iväg på en insats kommer hem friska, att inte ha blivit sjuka genom att ha åkt iväg på det här. Det är också viktigt att se till att den insats vi gör i olika länder, till exempel Sudan, Afrika, inte på något sätt förvärrar situationen för lokalbefolkningen på plats. Det är ju sårbara miljöer vi kommer till. Vi ska inte på något sätt förstöra deras vattentillgångar eller utnyttja resurserna på ett felaktigt sätt. Det som är så roligt med att jobba på FOI är att det finns en otrolig bredd av kompetens. Naturvetare, ingenjörer och samhällsvetare. Och i de projekt vi tar till oss och arbetar med så har man ju möjligheten att planera det projektet själv. Vilken typ av kompetens behöver jag i det här projektet? Och har ju ett smörgåsbord av kompetenser att jobba med.